Tack så mycket. Det är fantastiskt roligt att få vara här, för att jag älskar ju den där betongen, och få stå här framme och prata om ett ämne som man är kär i. Det känns väldigt härligt. Ja, det här är alltså jag. Jag är arkitekt, och det var som ni hörde så har jag en ganska bred erfarenhet, och den erfarenheten jag har tar jag nu med mig in då i mitt nya uppdrag som förbundsdirektör, där jag vill att arkitektkåren ska förstå helheten ännu bättre än vad vi kan idag. Nu ska vi se. Här ska man trycka med denna. Vi börjar i Brasilien, och vi ser skulpturen Jesus i Rio. Det är en skulptur som är skapad av dansken Thorvaldsen. Men visste ni att cementen kommer ifrån Limhamn? Ni visste det? Ja. Det var ju sen. Jag trodde det var en nyhet. Rosengård är ju ett område som många av er känner till. Gert visar ju fantastiska betongprojekt här tidigare. Men många förknippar ju betongen med våra miljonprogramsområden. Det här är också en slags skulptur över 60- och 70-talets bostadsbrist. Men det har ju också någonting då gemensamt med den här Jesus Krist bilden i Rio, att det handlar om cement och betong. Och det är ju två olika uttryck, men ändå ett sammanhang som ändå är gemensamt. Jag funderar alltid när jag ser på såna här bilden. Jag har tidigare alltså också jobbat i projekt i Hammarkullen och försökt skapa förnyelse och föra in det mänskliga perspektivet framförallt då i ett bostadsprojekt i Hammarkullen. Men jag funderade på hur tänkte man egentligen när man planerade och byggde de här områdena? Ja, hur tänkte man egentligen? Jag tror att man glömde bort egentligen på vad det egentligen handlar om. Och det här är någonting, de här orden är någonting som jag bär med mig och har gjort väldigt, väldigt länge. Att möta människan på det sättet man själv vill bli bemött. Och det handlar ju också om arkitekturen och om byggandet. Men jag tror inte att man hade med sig det här faktiskt när man planerade och byggde våra miljonprogramsområden. För då var ju fokus ett akut problem. Det var ju bostadsbristen man skulle lösa. Det skulle ju gå fort. Nu står vi inför samma problem. Vi har en akut bostadsbrist igen. Och nu handlar det ju egentligen om att faktiskt fundera på, vill vi återskapa de här miljöerna eller vill vi göra någonting nytt och bättre? För det är ju faktiskt så att det handlar om vår gemensamma framtid och vad vi vill lämna över till nästa generation. För en tid sedan på världskongressen i Singapore så fick Jeremy Bentham, han är vice ordförande för Global Business Environment på oljebolaget Shell, en fråga om vad som kunde hålla honom vaken om natten. Han svarade: ja, om jag fått frågan för några år sedan skulle jag självklart säga CO2. Vad tror ni att han svarade? Jo, han svarade välståndsparadoxen. Han sa också: om konsumtion och ekonomisk tillväxt fram till idag har varit den främsta drivkraften för lycka och livskvalitet, och trenden går mot att några medborgare blir rikare och rikare, och samtidigt så fortsätter fattigdomen att öka markant, hur ska vi då kunna svänga om till en ny gemensam värdegrund och bygga
socialt hållbara samhällen. Det är det som håller mig vaken om nätterna, sa han. Idag bor mer än hälften av världens befolkning i städer. Och trenden visar ju att urbaniseringen accelererar. FN räknar med en ökning av stadsbefolkningen från cirka 3,5 miljarder till drygt 6 miljarder år 2030. Det är nästan en fördubbling. Och sedan 2008 lever drygt hälften av världens invånare i städer. Och av Europas befolkning lever 80% i urbana miljöer, varav många är då socialt eftersatta. Städerna i Europa står för 70-80% av Europas energianvändning och producerar växthusgaser i samma storleksordning. Om jag skulle få vara med, eller min kår, arkitektkåren, fick vara med och planera, så skulle den här framtida staden absolut planeras från människors livskvalitet. Och det handlar då inte bara om skala och teknik, ekonomi och storlek, utan egentligen om vilket liv vi lever att, eller vilket liv vi väljer att leva och vad vi vill bygga upp så att nästa generation mår bra. Hur ser det då ut i våra städer och vilka planeringsförutsättningar har varit och vad är det som har varit gällande? Ja, så här ser det faktiskt ut i många av våra stora städer i världen. Det är bilens behov och modernismens fokus som fortfarande faktiskt råder. Fastän att vi pratar om det hållbara och vi pratar om sociability och så ser det faktiskt ut så här idag. 30% av västerlandets städer hårdgörs för bilarna. Och var kommer då det här lilla barnet in? Det kan man ju undra. Man kan ju också undra hur man tänker när man bygger viadukter och barnen har sin lekplats där under. Och varför man kanske då plockar bort fritidsgårdar och satsar på annat hårt istället. Det här är en bild som visar staden Dubai. Jag var där för en tid sedan. En fantastisk upplevelse att få se hur det verkligen ser ut. Men det är en stad som på något sätt för mig är väldigt omänsklig. Det handlar om konsumtion och det är shopping och det är shopping. En Kalle Anka-stad, men fantastiskt att få vara där och uppleva det ändå. Jag skulle inte vilja åka dit igen. Tänk om vi fick möjligheten att börja om från början och vända upp och ner på processen, planeringsprocessen. Och först utgå ifrån människan för att sen då i slutändan få till objekten. Jag vet inte om ni tänkte på det när ni såg Gerts fantastiska bilder, så var det ju hus, det var objekt. Väldigt få var befolkade med en massa människor. Har jag rätt? Ja. Den här bilden visar ju då att processen handlar om att man först ska gå till sig själv, till människan, och se på landskap, se på rummen och sen planera in husen. Man kan ställa sig frågan, vad är då nyckeln till framgång med en sån här process? Och vad menas också med hållbarhet? Hållbarhet för mig känns idag som ett ord som är ganska förbrukat och begränsat. Som många också som jag förknippar med tekniska termer och tekniska åtgärder. Jag har ställt frågan, finns det ett annat ord istället för hållbarhet? Och då har jag hittat ett engelskt uttryck som faktiskt börjar dyka upp mer och mer. Och det ordet är livable. Livable.
På svenska översätts begreppet till beboelig, men kan också betyda dräglig, uthärdig. Det känns alltså inte så svårt att förstå. Livable pekar i en riktning, och det handlar om omsorg och hur vi planerar och bygger så att vi människor mår bra. Och då finns det faktiskt mänskliga mått att utgå ifrån. Och jag kommer tillbaka till det längre fram i mitt föredrag. Självklart så handlar det om barnen. De små varelserna som vi värnar om, som vi alla värnar om och älskar. Barn är väldigt bra på att varna, ibland omedvetet, för den utveckling som går åt fel håll. Dagispersonal, lärare, ungdomsmottagningar, polisen, personal vid arbetsförmedlingar med flera är också känslospröt värda att känna in när vi planerar och bygger samhällen. Idag så pratar vi ofta om ADHD, de här bokstavskombinationerna som ökar. Och när betygen sjunker, när barnens betyg sjunker, så stiger de här barnen ut i en arbetslöshet och ut i ett vuxenliv. Och vad säger det om vårt samhällsbygge och vårt ansvar? Livable är extra utmanande och intressant därför att man utgår ifrån då människan som samhällsvarelse. Alla vi som sitter här har ett behov av att bli sedda, att någon lyssnar på vad vi säger. Vi tycker om att umgås med andra och vi tycker om att betyda något. Därför behöver vi bygga mötesplatser. Vi behöver ha torg, vi behöver ha gator, inomhus på kaféer och restauranger. Därför att vi är de här sociala varelserna. Livable var ett begrepp, men det som också pratas idag är ju sociable. Alltså vi människor är sociala varelser. Och det betyder ju att vi tycker om att vara andra sällskap. Människor som är ensamma, de mår oftast väldigt dåligt. Och arkitektur och samhälle handlar ju liksom också om att låta människor må bra. Vi kan planera in så att människor mår bra. Arkitektur och planeringen ger oss då instrument som spelar en viktig roll för att säkerställa den här hållbara byggda miljön. Vi ritar och vi bygger vackert, och om vi har rätt fokus så blir det väldigt, väldigt bra. Jan Gehl, en dansk arkitekt, han har vigt sitt liv att propagera för en mänsklig och människovärdig samhällsplanering. För att finna utgångspunkter har han sökt fram relevanta mått. Vad händer när vi rör oss för egen maskin? Hur fort går det för det mesta? Hur reagerar våra sinnen? I normalfallet rör sig, ni känner till den här snabba Usain Bolt, tror han uttalas, som sprang så himlans fort. Han sprang i 5 kilometer i timmen. Nej, det gjorde han inte. Han går som vi i 5 kilometer i timmen. När man använder ögat och när man tittar framåt så ser man ju vertikalt nästan i 180 grader. När man tittar uppåt så är det mycket snevare, men neråt lite bättre eftersom man trampar på. Och det kanske förklarar att man inte så himlans enkelt tittar upp. Jag som arkitekt, när jag går på gatan, jag brukar alltid föra blicken uppåt för att se hus och husfasader. Människor ser vi på en halv till en kilometers avstånd. När vi kommer så nära som 100 meter börjar vad Gehl kallar det sociala synfältet att ticka igång.
Och sedan kommer upptäckterna slag i slag. För 70 meter ser vi om det är en man eller en kvinna. Och då kan vi också uppskatta ålder och hur de är klädda. När det är 25 meter bedömer vi frisyr. Vi ser ansiktsuttryck och känner igen bekanta. Kommer vi ännu längre fram, som 3 meter, då blir avståndet mycket, mycket behagligare. Och kommer vi ännu, ännu längre fram, så är det ju det här med närhet och känsla. En stor betydelse. Och vi visar intimitet och vi visar förtroende. Allt det här, alla de här avstånden, de mänskliga avstånden, de har betydelse för arkitektur och planering. Ett bra exempel på hur man har planerat in de här måtten i en stad, i en stadsplanering, det är Bonolet i Malmö. Och här finns också många hus i betong. Det finns hus i trä, det finns hus i stål, men många hus i betong. Arkitekten Claes Tham och hans insikt om de här mänskliga måtten i stadsplaneringen och även insikten och förståelsen om vårt limbiska system. Det har alltså gjort avtryck i planen. Ni har säkert varit och besökt Bonolet. Men det som är så tydligt med planeringen, det är ju att man har intima avstånd, man har smalare gator, man har faktiskt en högre exploatering. Man har, när man går, möjlighet att helt plötsligt, precis som när man går i Gamla stan, att gatan svänger av och så möts man utav någonting annat som är en upplevelse som man faktiskt inte direkt ser, utan det kan bli ett krönt hörn och så står det en annan person där i närheten. Jag förstår att min tid börjar stryka med, men den här bilden, det är en teckning från Slas. Och det handlar ju egentligen om det här med framtiden, hur vi ska bygga våra städer, om vi ska bygga dem tätt. Ja, det ska vi. Vi har ett jättebehov i Stockholm, och vad vi vill är ju att vi ska få en närhet och vi ska få en blandad stad. Och vi ska också föra in cyklar. Städerna har ju den möjligheten. Vi har ju problem i städerna, men ett kollektivt beteende och ett kollektivt mönster gör ju att vi kan få det här hållbara och det mänskliga. Jag bläddrar bara på lite snabbt. Det här är alltså egentligen min mission till er och till alla som är i samhällsbygget. Det är att värna om våra barn och vår framtid och plocka in dem här när man planerar och vara med från början. Och samtidigt är det också så att ska vi få det här att fungera, så krävs det att vi gör det här tillsammans och att vi har en politik som värnar om det hållbara. Tack för mig.